En våg av bombattentat förlamar Stockholm och en liten grupp människor blir instängda i restaurang Gondolen medan katastrofen närmar sig. Vad har en arabisk bärnstenshäst med mordet på en professor vid Stockholms universitet att göra? Och vad pågår under ytan på ett stormande Östersjön? Följ specialagenten Normas äventyr i Stockholm Inferno av Varg Jylander.